Spelar för Kjellman som inte får träff på backen. Kjellman här då! Oj, Joel Kjellman! Gör 2-1 för Växjö! Joel Persson och Rosén. Inspel och det är Kjellman. Och Växjö gör 4 mål emot 1 i numerärt överläge. Joel Kjellman. Åslund till Ögren mot Läcker i Mäki. Och Ögren i mål! Det kvitterar till 1-1. Jag tycker det är smart att sätta ihop de här killarna, för då släpper de loss lite mer. Och de har ju sån oerhört kunskap. De fick faktiskt spela en match ihop i SHL. Sidan målburen, Lis kommer in framför mål. Och det är skottet, det är Killing. Det är Ögren i mål! Finals, he picks up right where he left off. A little inside, outside. And I just think this shot catches Yvonne and off guard. It's a fabulous one, short side. This will be picked off, possible odd man rush the other way. Walking in, Terrell dumps it across. Thomas Eck scores!